Så, i vilken förening är andelen unga personer störst? Motivera. Jag ser här att lägsta värdet är vid 0 och högsta värdet det är vid 90. Så den yngsta och äldsta är lika stor. Men däremot så ser jag att det här logogrammet är mer förskjutet till vänster. Så jag ser ju att medianen här för den här föreningen, föreningen B, den ligger ju vid den nedre kvartilen, alltså Q1, för den här föreningen. Så det betyder att 50% av den här föreningens medlemmar är då lika gamla som, eller i samma åldersgrupp som 25% av den här föreningen. Så vi kan skriva så här att svar förening B har en större andel yngre medlemmar. Så 50% i förening B är under 30 år när endast 25% i förening A är under 30 år. Sådär.